God dagens. GSF är goda exempel nummer 9 2019. Har vi tur så kommer även Kim med in idag. Det är ju mycket att göra för oss alla så här i terminsslutstider, men vi har missat det här en månad nu, så jag tänkte att vi måste köra en gång innan jul. Och då kommer vi ha lite olika småsaker att visa. Ska vi se här. Hoppas vi att ljudet fungerar bra. Det ser ut som att den rör sig bra. Och vi är här. Ska vi se, jag får bort lite aviseringar och sånt, va? Jag tänkte lite kortis här idag för att summera den här terminen då. Så vad GEG Sweden har gjort, prata lite om certifieringsbootcampet. G44 i Göteborg och i Stockholm, och även lite hur vi anpassade upplägget när vi körde det på Mallorca här i november. Och sen så var det Sveriges första användarkonferens för Google Sverige, för både admin och pedagoger kan man säga, i onsdags. Och tankar från det. Och sen så kan vi bara inte låta bli att visa lite om en uppdatering för Google Earth på webben. Ett nytt verktyg inbyggt där som gör att man kan skapa egna berättelser, egna resor. Lite som Voyager-teamerna idag. Temana idag. Och sen så är det så att vi tyvärr måste ställa in sexårskalaset för GEG Sweden. Det blev lite för få som ni klarar av att vara där. Men vi hoppar in här på den första. Vi hade ungefär 85 unika användare som var med både i Göteborg och i Stockholm. Och det ser positivt ut avseende hur de tycker att vi genomförde. Alltså själva våran approach, hur vi berättar hur saker fungerar och hur vårt sätt att tekniskt provstödja fungerar. I år då så har vi ju inte curlat så mycket med det här krångliga biten med webbaccessorkontorna. Så att det är klart att då har några tyckt att det var lite krångligt att göra det här. Men vi hade ett ganska jobbigt i Göteborg med det här på måndag vecka 44. Men det blev bättre i Stockholm. Så att man kan väl säga att trenden håller i sig lite. Cirka 30-40% klarar det när man kommer. Och det är ju så. Den här eventformen vänder sig inte till alla de här eldsjälarna som kanske känner sig jätteduktiga. De kanske hoppar på tvåan direkt. Men jag upplever att vi försöker att nå en stor bredd pedagoger. Och att de som kommer där tycker att det är ganska svårt ändå. Alltså det är en ganska hög tröskel att klara ettan. Men jag hör också mycket i efterhand att jag har försökt en gång till och jag fick en ny voucher av er. Och nu har jag klarat det. Och gud vad skönt det känns. Sen generellt sett är det många som startar sina förberedelser i tid. Det är väl bara att gå tillbaka till en själv och känna lite hur man gör och tänker när man ska ha någonting klart. Hur mycket ska man förbereda sig? Men det är lite onödig stress för en hel del som kanske kunde ha förberett sig lite bättre. Men själva provformen tycker många verkligen är bra och rolig när man väl har kommit ifrån de här dra- och släppfrågorna. Många verkliga case att jobba sig igenom är mycket bra. Och Kims adminspår, där var vi tydliga innan och sa att den bara riktade sig mot de som hade rollen avancerad admin i G Suite. Och det var ju ett riktigt bra drag, tror jag. Så att vi får se lite hur det här fortsätter. Det kan vara så att Google ändrar sina certifieringsplattform. Det låter ju som att de kommer gå över till ProctorU, och då beror det lite på hur hårt styrt det blir. Så kanske man inte kan genomföra den här grupputbildningen längre och göra själva certet. Eller så kan man det. Vi får se helt enkelt hur fortsättningen blir här 2020. Fast det kan man inte säga. Det lät fel. 2020 får man säga. Sen användarkonferensen i Stockholm. Var nog ganska dålig reklam för den. Det kanske var så att de riktade in sig till vissa kunder så här den första gång. Men jag lyckades få nys om den tack vare våran Inspire-captain Jonas. Så att jag kom med på tåg där. Och jag måste säga så att det är jättenyttigt att vara med live.
man sitter där. För att de kan inte göra videomöten av det här när de kör så ärliga roadmap-dragningar som de gjorde på det här tillfället. De gör det ju jättesnabbt. Man får inte ta bilder, men de beskriver vad som kommer olika kvartal i åren eller halvårsvis. Och det är på alla tjänster. Så om man är lite snabb i antecknande så kan man faktiskt komma ihåg en hel del från det. Och det var en hel del godbitar. Fast det kan vi inte berätta om, för det var ju under NDA. En hel del saker kan ni hitta på Google Suites egen blogg. Eller Google, ja just det, Google for Educations egna blogg. Där man ser alla nyheter när de håller på att komma. Men en hel del av det som sades på konferensen är ju sånt som inte man har sett än. Användarna som var där, det var från Stockholm, det var från Göteborg, det var från Linköping, det var från Norrland, det var överallt ifrån. Men väldigt många vill ha inbyggda multimediaverktyg i Google Suite. Och så vill de även att Google Classroom ska levela upp och bli lite mer ett fullödigt LMS. Var en hel del som hade planer på. Och det blir ju aktuellt att kunna använda det som ett fullödigt LMS om man dessutom, tycker jag då, om man liksom använder sig av Enterprise for Education. Då man kan styra säkerheten på ett helt annat sätt än med en vanlig education-licens. Sen var det en del, bland annat jag då, som trycker på att det måste till bättre funktionalitet mellan education-domäner och vanliga business-domäner för de kommuner som faktiskt vill gå all in med G Suite och har gratis-domänen education för elever, lärare och business-domän för alla andra. Det finns en hel del buggar där i saker som kontakthantering, alltså adressböcker, kalendrar, resurskalendrar, mallgalleri. Och det faktum att man kan inte jobba med Classroom mellan två sådana domäner. Lite bökigt. Så det var klockan 11 till 17 och de sa att det var första gången de gjorde det, Google. Det var inte sista. De tyckte det var ett väldigt bra forum och de ville verkligen samla, från en kommun exempelvis, ville de samla både admin och pedagoger. Så att de liksom fick uppleva de casen de visade. Best practice, att man upplevde det tillsammans, som så man såg varandras vardag på ett sätt. De lade rätt mycket fokus på att man faktiskt skulle gå in i rapportmodulen i adminkonsolen ofta och serva verksamheterna med data därifrån. Avseende hur mycket dokument delas och hur aktiva man är i sin kalender, kanske framför allt då, och i Classroom. Så det finns en hel del gott där att vi kan prata vidare om vid andra tillfällen. Men hör ni talas om den, haka på den nästa gång. Google Earth, det är ett helt nytt verktyg inbyggt i Earth on the Web som gör att man kan skapa egna saker. Och ni som kan lite sen innan kanske har jobbat med Tor Builder eller kanske har varit och labbat med Tor Creator eller Earth Studio och sådana saker. Men nu äntligen har de släppt verktyget inne i Earth på webben. Och för att kunna skapa så måste man logga in med ett Google-konto. Det är ingen kärntjänst. Så att Google Earth och Google My Maps måste vara påslaget. Självfallet så rekommenderar vi att man gör en RSA då. Och att man känner till att Googles allmänna privacy policy gäller. Det finns en ny funktion där som heter projekt. Det finns funktioner för att dela färdiga berättelser, färdiga resor. Och avseende My Maps då så kan man, jag skriver lite fel där, men det man kan göra är från Earth att man exporterar KML-filer som man plockar in i My Maps. Och det ska jag visa lite här. Och summa summarum, alltså man kan bygga klassrumsinnehåll med det här och utmana eleven, gör det väldigt motiverande geospatialt. Alltså att man verkligen berättar var någonstans det här händer i världen som man håller på att prata om. Det kan ju vara så att det engagerar mycket, så uppmuntra verkligen att testa själva kring det här. Om man då visar lite kring det här. Vi ser om Kim har inte hoppat in, nej. Då är det här, ni ser ju här grundadressen. earth.google.com/web. Om jag nu skulle gå in i ett inkognitoläge och ta den här adressen. Så kommer ni se här att den står och snurrar och så kommer den komma igång här efter ett litet tag.
man får lite förståelse för att det tar tid att starta dem när de har den där roliga texten i början. Här ser ni nu att även om jag då som icke-inloggad person går in på Earth på webben, så ser ni den här, skapa gemensamma kartor. Men när jag trycker på den så säger den till mig att jag måste, den visar nog lite input så här. Om man då trycker på nytt projekt där, så säger den till mig att jag måste vara inloggad i Google Drive. Det finns ju många andra roliga saker man kan göra på webben eller på kartan här idag, exempelvis med mätverktyget. Där jag väljer en startpunkt och jag sätter en slutpunkt. Jag kan även göra trianglar och mäta omkrets och sånt och få ut data om det. Så att om ni inte varit inne i Earth på webben, så bör ni verkligen ta er en titt där. Mer via ett icke-inloggat konto så har man ju den fantastiska ja- och tur-knappen. Om man jobbar i en kommun där skolans admin inte har slått på Google Earth, så kan man ändå jobba med Google Earth som ett innehåll. Som att trigga igång en lektion, en icebreaker. Och oavsett ämne som man har, så kan man ju faktiskt använda en plats som finns. Och kolla lite vad finns det av intresse där. Och helt enkelt utgå från kartan istället för alltid bara YouTube och någon länk till Wikipedia. Är ni med? Inbyggt i Google Earth så finns ofta när man söker på platser Wikipedia-fakta. Om jag här söker på exempelvis Stockholm, tar den sökträffen, kommer ju Stockholm upp med även en faktaruta. Trycker jag ut där så liksom kommer det mer info om Stockholm. Och finns ofta länkar till Wikipedia. Eller andra saker som man kan läsa vidare om. Hoppar man tillbaka. Så det här är ett väldigt underskattat verktyg som går att använda på olika sätt även om man inte är inloggad. Men nu är jag inloggad här. Och det jag har gjort där, det som heter Lucia där, passande för dagen, det är ju att jag har använt projektknappen och jag har tryckt på ett nytt projekt och så har jag hamnat någonstans i ett läge där jag har byggt några saker. Ni ser nedanför strecket här, så ser ni att jag har en platshållare för Syracusa som ställe. Jag har en platshållare där inte liksom själva namnet avslöjar var platshållaren sitter. Och ni ser också att jag kan presentera och se vad det är jag har gjort hittills. Och ni ser att det här inte är en platshållare, utan det ser ut att vara en helskärm på något sätt. Och det är tre saker. Tänk lite PowerPoint, men tänk att ni har en glob och ni kan resa mellan olika ställen och berätta saker. Även bädda in YouTube-filmer. Om man nu här trycker då på presentera, så ser ni att liksom man startar här. Jag kan trycka på en innehållsförteckning och se. Hoppa på det sättet. Trycka tillbaka, eller så kan vi följa den storyn som kanske läraren eller eleven har gjort i sin berättelse. I det här fallet så börjar jag i Syracusa och själva berättelsen heter ju Lucia. Och då kan jag trycka på det här och läsa lite mer om Syracusa och förklara varför man tittar på det här först. I och med att Lucia kommer därifrån. Jag har också i nästa steg har jag en helskärm där jag har en stor bild. Jag valde en fin Lucia-bild från Google Sök och jag har då en länk till Wikipedia som är lagt in där. Att man ska läsa lite mer om det, om Lucia, och fortsätta. Och jag kan även då kliva vidare till den sista bilden där jag liksom väljer att använda Globen för att flyga till ett ställe i Sverige. Som bara är en platshållare helt enkelt, som innehåller en inbäddad YouTube-film. Nu kommer ju inte ljudet med här, men ni ser när jag trycker upp här så öppnas en större yta och ni ser ju här att jag tror inte ni hör ljudet nu, men ni ser ju att den löper på här och då har jag en melodi och väldigt smidigt när man vill bädda in både filmer, faktakort och geografiska platser in i en berättelse. Och läraren eller eleven kan självfallet när man berättar hoppa som man vill mellan bilderna också för att bygga sin story. Väldigt behagligt sätt att använda berättelsen med verkligheten av Globen, skulle jag säga. Det känns väldigt smidigt. De har jobbat väldigt länge på att få till den här produkten. Och det generellt sett kring Google Earth på webben, så har man ju den här lilla ytan här nere. Ni ser att jag kan välja här att jag hellre vill flyga ner som en pegman och titta på saker.
Och då vet ni att man måste gå ner lite närmare jorden för att hitta vad det är jag vill kliva ner och titta på. I det här fallet så vill jag då se att Pegman är tänd. Jag vill kliva ner på den här vägen. Hoppar den ner. Ställer sig och gör det. Kommer ner på vägarna och kan åka lite framåt som jag vill. Väldigt, väldigt nära approach till verkligheten för eleverna. När man hör någonting på nyheterna som läraren vill knyta an till. Man vill se platsen och så kanske man ska, det man ska producera kanske ska vara på engelska. Man kanske ska låta någon kamrat titta på det och ge feedback in i Google Drive och så vidare. Men man bygger in det här sättet att använda det här som innehåll, att man ser på Globen, är ju faktiskt en helt fantastisk möjlighet. Och de kraven man behöver ha då för att kunna jobba i ett projekt här, det är ju som sagt att man är inloggad. Och här är jag ju då inloggad med ett Google Suite for Education-konto som ni ser. Det gör då att jag kan göra lite andra saker också. Jag ser att jag har en dela-knapp här. Och där har jag gjort en sak med inställningen. Jag har helt enkelt alla på internet för att söka och visa. Och då har jag förberett en flik här nu där jag i ett annat konto har använt den öppna länken. Och då kommer man direkt till det här layouten. Där jag kan då välja att jag vill... här har de instruktionsfilm om den. För de märker att jag inte varit inne förut kanske. Eller så då kan jag liksom titta på den här delningen som jag har fått. Och kan presentera den och se den på samma sätt så som eleven hade skapat den inne från sitt håll. Ser ni? Hoppa som jag vill. Så det är en väldigt smidig och bra funktion. Sen i övrigt i delningsfunktionerna ser ni då på liksom faktan här att man kan göra precis som vanligt. Vill jag bara ha den med länken då exempelvis. Eller jag vill dela den till någon annan här. Så som jag vill dela den till Kim här nu. Man kan redigera den också. Minnas och prestation. Skickar den till honom. Ni känner igen själva strukturen. Som sagt, det man måste göra är att ta en ställning till RSA kring Google Earth och Google My Maps. Nu vill jag på något sätt säga att jag har 10 elever som har gjort såna här, alltså läraren har skickat ut en berättelse från start på någonting kanske, så ber man eleven att göra sin egen berättelse om det där. På något smart sätt. Och sen kanske man vill samla hela klassens punkter och kartlager på något sätt i en och samma My Maps. My Maps är ju ett annat Google-verktyg som ser ut så här. Där man kan lägga in olika lager. Och där kan man importera KML-filer som är en vanlig kartfil. Så att mitt projekt här nu, Lucia, med de punkterna som finns. Syracuse och den här platshållaren uppe i Sverige. Så man inte vet exakt vilken plats det är då, men det spelar lite mindre roll just nu. Om man trycker på de tre prickarna här så kan jag exportera som KML. Den flyger ner, lucia.kml. Då har jag den på datorn och jag går till min My Maps där jag också är inloggad. För den här domänen har jag godkänt My Maps och Earth. Och ser ni här att just den här kartan kallar jag för Lucia och det här lagret som jag kallar det test 1. Och i det lagret så importerar jag en fil. Som jag hittar från min dator och den heter lucia.kml. Plockar in den och lägger på det här lagret från Earth med de punkterna som kommer. Och senast Syracuse och min döpning av att det heter Skönsång här uppe. Och den är Syracuse. Den finns kvar. Så döpningarna finns kvar. De exakta latlång finns klar också. Och om man då plockar in flera lager. Man säger nog att test 1 här skulle egentligen varit Stefan. Då kanske det här lagret är Anders. Och på det lagret så importerar jag Anders eller KML-fil som man har delat till mig i Google Drive. Så jag som lärare kan spara in det här och sen föra ett resonemang med klassen om allas. Om man kan dela en MyMag också, självfallet. Med andra.
Och runt varje punkt i MyMaps kan man lägga in, man kan redigera själva punkten. Och man kan lägga in symboler och man kan lägga in infotexter också, som ni ser här, om själva Syracuse för att utveckla det ännu mer. Så just det här kartor och använda globen i Earth och redovisningsformer, berättelser. Det går ju att använda det i precis alla ämnen. För alla ämnen oftast har någon form av relation till någonting geografiskt. Om det inte har det så kan man hitta på det. Exempelvis om man ska prata matte så kan man väl använda någonting som finns i Litauen. När man räknar ut vinklar. Mellan korsningar i en stad kanske. Liksom fantasin har inga gränser. Så jag uppmanar er verkligen att kolla upp om ni har Earth och MyMaps påslaget. Och om ni inte har det och admin säger nej, säg till dem. Snälla, snälla, kan du inte lägga mig i ett eget OU? Så kan jag själv få laborera med det här och visa. Och jag kan gå igenom privacy policy och titta på sånt också. Så att ni får förstå lite vad man kan göra. För det är himla kul alltså. Så egentligen hade vi tänkt att vi skulle ha kört en lite annan grej också med tillsammans jag och Kim. Men det får vi skjuta till nästa pass. Så att bygg klassrumsinnehåll med Earth. Hör av er om ni vill veta mer eller om ni vill ha till någon liten workshop. Ett par pedagoger för att leka lite och få lite idéer kring det här. Så kan vi i Gag Sweden hjälpa till med det. För vi tycker det är så himla roligt att göra det. Så då har vi egentligen gått igenom de sakerna vi tänkte idag. Lite kort pass på lite mindre än en halvtimme. Så tills nästa gång, sköt om er och ha riktigt sköna julhelger. Så ses vi helt enkelt. Så. Ha det gött.